Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här videon och min kanal. Idag gör vi efter Popular Request Jaclyn Hill Volume 2 3 Lux 1 Palette. Jag har redan gjort ett första intryck där ni har fått lite åsikter om den här. Jag har också pratat om det lite från och till på min Instagram. Men idag så har jag alltså gjort 3 stycken looks över den sista veckan ungefär. Och jag hoppas att ni är taggade. Jag har gjort ett lite mörkare smoky eye med ändå lite färg, för det är ju en väldigt färgglad palett. Sedan har jag också gjort en lite mer wearable brun look, som jag tror att de flesta tycker är kul att använda mer till vardags, eller mer, alltså att de känner sig mer bekväma i den typen av sminkning. Och sen har jag sist men inte minst gjort den här looken som är väldigt mig. Innan jag kör igång den här videon så vill jag bara prata lite om att det har varit ganska mycket, det har varit ganska mycket drama runt den här launchen, precis som allting annat. Och jag hade ju inte tittat på några videor, jag hade inte tittat på några recensioner innan förra videon. Men jag kan inte nämna det här. Så om ni inte är intresserade av skvallret eller draman, så lägg in en tidsstämp där första looken börjar. Jag ska inte bli långrandig. Men det har kommit fram till att original Jaclyn Hill paletten som jag visade i förra videon, den är här uppe någonstans. Den har en unik formula som är Jaclyns egna formula och som är jätteskitbra verkligen på alla sätt och vis. Och nu visade det sig att de bytte formula på den för ett tag sedan. Den är alltså inte längre vegansk, det är inte den här heller. Trots att de har påstått att Morphe är 100% vegan, och det är ganska inte fett. Synd om alla veganer som har valt att stötta ett märke och sen får reda på att de har ljugit i kanske flera år. Jag kommer länka några videor här under om du vill höra mer om det här dramat, för att jag är inte insatt på det sättet, för att jag är över all Jaclyn Hill drama. Men det här gör ju onekligen, jag sa det när jag gjorde den här videon, eller första intrycksvideon, och på min Instagram och sådär har jag pratat om det, att jag var villig att ge Jaclyn en andra chans, eller en tredje eller en fjärde eller vad det nu blir då, chans, eftersom det inte är hennes egna märke utan det här är Morphe, och jag gillar i regel Morphe skuggor. Men alltså, jag kan inte med gott samvete rekommendera den här paletten av den anledningen att jag tycker inte att man ljuger för sina kunder. Och i deras ögon så tycker inte de att de har ljugit. De bara, men det står på hemsidan, fast det gör inte det. Och sen är det också Jaclyn, det stora som sticker mig i ögonen är när folk har frågat, är det här samma formula som Jaclyn Hill Volume 1? Och då har hon sagt, yes, det är precis samma formula, min egna formula som ingen annan får använda, som Jaclyn Volume 1. Och det är det inte. Det är liksom, hon har sagt det rakt ut att det är samma, och det är en lögn. Och det är mitt stora problem. Och jag märker det som har använt Jaclyn Hill Volume 1 extremt mycket. Jag har en i mitt kit, ett här, jag har använt dem jättemycket. Jag älskar den, jag kan inte räkna antalen looks jag har gjort med min Jaclyn Hill Volume 1. Det här är inte samma formula, jag vill bara ha det sagt. Betyder det att det här är en dålig palett? Absolut inte. Jag tycker inte att den är dålig, jag tycker att den håller Morphe's standard liksom. Det är ingenting konstigt. Men det är inte Jaclyns egna formula, utan jag tror att de har snuvat lite pengar, att de tyckte att den originalformulan som var så jävla bra, den var lite för dyr, och då bestämde de sig för att gå ner i pris, som man säger, för ingredienserna. Men nu ska jag inte tjata mig om det. Jag lämnar lite jättevettiga videor där nere om ni vill se. Men här är min 3 Lux 1 Palette med Jaclyn Hill Volume 2. Nu blir det omgång nummer 2 då med Jaclyn Hill paletten. Och idag vill jag leka lite i det här hörnet. Jag vet inte exakt vad jag ska göra, men jag är sugen på att göra någonting lite mörkare, sotning-ish. Inget cut crease eller så, men någonting här nere tror jag att jag kommer leka. Så jag kommer givetvis säga vilka produkter jag använder och vilka penslar. Men det första jag gör är att prima mina ögonlock med P. Louise Eyeshadow Base. Och den använder jag i färgen 01. Okej, så det första jag gör är att ta en Morphe 4 M433, det är en ganska platt men fluffig pensel. Och jag tror att jag kommer ta för en Crazy, som är en ganska mörk, djup, röd skugga, och packa det över hela mitt lock. Och det blir relativt simpelt öga idag ändå, men jag packar på den över hela mitt lock och ser först och främst hur den applicerar. Och det är ju på en kladdig bas. Jag kanske ska testa några looks sen med en torr bas som Jaclyn gör, men idag, let's do this. Okej, inga konstigheter med det här, den packar på fint. Ni ser att jag direkt har börjat blända kanterna, det verkar inte vara några konstigheter. Supervacker färg, den är verkligen mörklila skulle jag säga. Den ser ganska vinröd ut i paletten, men den är mer mörklila, för det märker man när man bländar ut pigmenten liksom. Den är också lite fläckig, så jag hoppas att ni har sett min
första intrycksvideo på den här paletten. Om inte annat så borde ni titta på den först, för jag kommer referera till den. Den beter sig lite på samma sätt som den lila gjorde i den videon, att den blir lite fläckig, men jag tror faktiskt inte att det kommer synas när jag lägger på fler färger. Så jag kommer fortsätta jobba med den här penseln, och nu kommer jag gå in i någonting ljusare. Jag tror att jag kommer gå in med färgen Heart On, som är en mer varm röd färg, och göra på precis samma sätt som jag har gjort den här då, fast lite över, och bara blända in dem i varandra. Den var ju också jättefin och enkel att blända med. Heart On hette alltså den här, om inte jag sa det, lite oklart. Jättefin, mycket finare än den första tycker jag. Lättbländad, packade på bra, högpigmenterad, I really like it. Jag kommer bara komplettera den här penseln som jag använder nu med en annan helt ren pensel, och vad ska det bli då? Jag tar den här, det här är Morphe M573, som är lite större och lite fluffigare. Och sedan kommer jag applicera en ljusare färg, jag vet inte riktigt vilken det ska bli. Nej, jag håller med de här färgtonerna. Jag tar faktiskt lite av en annan färg som vi använde under den videon, Positivity. Den som är ganska varm, ljus, orange. Den kör vi på. Okej, det där blev faktiskt riktigt bra skulle jag säga. Bländen upp till är fantastiskt fin. Så både Positivity och Heart On får ett stort tumme upp, medan Crazy får en stor okej. Alltså det är en bra skugga, men det är inte en fantastisk skugga. Den är lite fläckig och sådär. Men jag hade tänkt att lägga till en eyeliner, så jag tror inte att det kommer synas så himla mycket. Så jag springer och lägger på mig en eyeliner, min bas, ett par fransar, allt sånt där. Och sedan kan vi prata lite mer om hur skuggan har funkat. Så, alltså jag insåg att jag var rätt trött när jag började den här videon, för jag hade inte tänt bakom mig, alla dörrar är öppna. Whatever. Jag är klar med looken nu i alla fall. Jag tänkte berätta bara, jag har använt, vad har jag lagt allt nu då? Oklart. Jag har använt i alla fall, där hade jag lagt den, Roller Lash Eyeliner ifrån Benefit, som jag älskar, superfin och jättelätt att använda med. På läpparna har jag Old Rose Lip Pencil ifrån Makeup Store med, vad är det här då, Velvet Lip Glide i färgen Roseland ifrån NARS. Och sen har jag använt ganska mycket grejer på ansiktet givetvis, men jag tänker att det är de sakerna som ni brukar fråga om. Jag sotade nu den mörkaste färgen som heter Crazy, och sedan Heart On och sen Positivity här under ögat också då, så att det matchar. Men nu är jag alltså färdig. Jag tycker om den här looken, jag tycker att det blev härligt, smoky, I like it. Skuggmässigt då, Crazy är okej. Lite mer än okej skulle jag säga, men okej. Och Heart On och Positivity är jättefina. So far so good. Det här är alltså den första looken i den här 3 looks on palette. Glöm inte bort att kika på första intrycksvideon om ni inte har gjort det, hörni. Men jag hoppas att ni tyckte om den här, och förhoppningsvis kommer en look till här nu direkt. Då ska vi köra look nummer 2 på den här videons 3 looks on palette. Vi ska fortfarande använda Jaclyn Hill paletten. Idag ska vi dock göra något lite annorlunda. Jag har whippat ut min OG, det här är alltså Soft Ochre Pro Longwear Paint Pot. Det är samma som Jaclyn Hill själv använder, och sedan har jag satt den med ett translucent powder. Så istället för en kladdig bas som jag gärna gillar att använda, så kommer jag köra Jaclyns variant idag av att ha en satt Soft Ochre Paint Pot på locket. Det är så länge sedan jag använde min sån här, men jag har älskat det i flera år. Jag har ju använt de här så mycket, jag har gått igenom flera stycken. Och nej men alltså, det är en bra ögonskuggsbas. Det jag direkt tänker på är att jag ser lite torr ut, alltså ser lite crusty ut, för att jag är inte van att sätta min ögonskuggsbas. Men det blir spännande. Idag ska vi i alla fall göra någonting lite mera neutralt, tänkte jag. Och jag kommer då använda, istället för det här vanliga, du vet, jag packar på mörkast och sen går till ljusare, så kommer jag att gå från ljust och packa på det mörka. Så att jag hoppas att ni är taggade, snarare bygga på då. Så det kommer vi göra idag. Det första jag gör är att ta min absoluta favorit blending brush of all times, och det är Sigma Tapered Blending E40. Och det kommer jag ta på en ljust brun, och jag tror att vi får ta den färgen som heter Perfectionist. Och den bländar jag ju nu då längs hela min globskugga, globlinje, kallar det vad du vill, och bygger upp den som jag vill ha den. Soft Ochre Paint Pot, ja precis, jag sa rätt, gud. Soft Ochre Paint Potten är ganska mycket gulare än mig, så det kommer bli varmt, men det blir bra. Jag valde det med flit, så Perfectionist med en fluffig pensel längs min glob. Blenda jättefint, den är inte speciellt mycket mörkare än min hudton. Jag tycker att den ser lite mörkare i pannan, men det är alltid svårt att se tycker jag, med så här neutrala bruna liksom. Den blendar jättefint, jag är så himla ovan att göra makeup på det här sättet på mig själv. Det här är en typ av
teknik. Jag fortfarande använder väldigt mycket på mina kunder och klienter när jag sminkar dem, men sällan på mig själv eftersom jag gillar att packa på pigmentet eftersom jag gillar färg. Men det här är ju fantastiskt fint såklart. Inga konstigheter med den här skuggan överhuvudtaget. Jag ser rätt jäkla torr ut på det här locket. Vi får se om det påverkar i slutet. Det här är ju mitt eksemöga. För er som vet så har jag problem med eksem. Ni ser också att jag har ett litet runt mina läppar. Det är därför jag låter mina krämer sjunka in där lite idag. Men, det ser ändå bra ut. Jag har inga pågående eksem här, men jag är ju alltid lite torrare på det ögat. Så att jag ser lite crusty ut. Det går bra. Det är inte palettens fel, utan det är ju basens fel i så fall om man säger. Nu går jag in med nästa färg. Och jag tror att jag tar den som är bredvid, och det är Comfort Zone. Och gör på precis samma ställe, bara några millimeter längre ner liksom. Så att man skapar dimension. Superfin skugga även den. Bländar jättefint in i varandra. Det enda jag har att gnälla på, eller vad man ska säga, är att det slår upp ganska mycket i paletten. Det är jättesvårt att visa för den ligger här nu framför mig. Men det slår upp ganska mycket av de matta. För mig personligen är det inget problem. Jag vet att det är en del människor som tycker att det är jobbigt, men den har ingen direkt fallout på ansiktet. Utan det är i pärren att den slår upp, så man får vara lite försiktig med penseln bara. Nu ska vi ta någonting lite mörkare och någonting lite mindre i penselväg. Jag går vidare med en Sigma E25 som är ganska platt och ganska fluffig. Och sedan så tar vi en mörkare brun av något slag. Vad ska vi ta? Jag tror inte att jag kommer tycka att Homebody är mörk nog, men jag testar lite med det först. Där är Homebody som är en ganska varm brun, eller väldigt varm brun. Och jobbar med det i ytterkant och lite upp i globskuggan ihop då, för att koppla ihop de här liksom. Mitt i så tar jag också lite utav den svarta som heter Temptress. Och jag blandar ihop dem på penseln innan jag applicerar, för jag vill ha lite mer djup. Jag måste säga det att jag blir direkt så här, och gud vilken tråkig look. Inte för att jag inte tycker att det här är jättefint, utan för att jag tänker hela tiden att det här är någonting som ni inte vill se. Men samtidigt känner jag att jag vill försöka göra look som ni också realistiskt kan och vill ha på er till vardags eller till fest eller så. Inte liksom alltid rosa och röda cut creases liksom. Men de här blandar också jättefint in i varandra. Jag har tagit en Sigma E40 nu bara, och lite av den här varma då som heter Homeboy, och bara lägga in lite mer. Om ni ser ungefär här ute, för att det ska bli lite mer djup i botten. Jag vill ändå inte att det ska vara ett svart smokey. Och det är det absolut inte. Den svarta var också jättefin att blända in i den bruna för att mörka upp lite. Så den får stort poäng hos mig. So far so good. Alltså det här verkar bli riktigt nice. Sedan tar jag en platt pensel. Det här är ifrån The Body Shop. Det här är deras eyeshadow. Och sedan ska vi gå på med ett skimmer. Och det har jag ju typ inte levt med någonting. Så att jag är much excited. Vad ska vi ta? Jag tror att jag börjar med den här färgen som heter Drama Queen. Den är jag taggad på. Jag måste säga att de här fyra skimmerna som är här uppe, Drama Queen, Bougie, Get Ready With Me och Ride or Diamonds, alla de fyra skimmerna hade inte varit med. Jag hade inte behövt vara med. Jag hade gillat en ljusare rosa, en, jag vet inte, en mörkare, väldigt oklart. Jag tycker att det är lite mycket tyvärr, men jag packar på det på mitten utav locket bara. Okej, den här gillar inte jag alls. Jag ska testa med fingret. Nej, den här gillar inte jag alls. Det här är en sån här typ av ögonskugga, jag vet inte vad jag ska jämföra det med, men det är som en väldigt mycket skimmer med en transparent bas. Och varför det är ett problem då, tänker ni? Jo, det är för att det blir väldigt enkelt, jag vet inte ens om ni kommer se det. Det blir väldigt enkelt som kristallbitar på ögat. Och det tycker inte jag är fint. Och det blir inte heltäckande med pensel, och det blir alldeles för kristalligt, alltså klumpigt typ med fingret. Så jag gillar inte den alls. Jag ska se om jag kan slå bort den lite och lägga en annan utav skuggorna, se om de är bättre. Ja, den var ju väldigt enkel att slå bort. Jag gnuggade inte för mycket. Nu ska vi se då. Då tror jag att jag testar Get Ready With Me, som är en brunare shimmer. Får vi se om den är bättre då. Mycket bättre. Alltså verkligen mycket bättre. Så, den där gillade jag verkligen super mycket bättre. Applicerade jättefint, jättesmörig, jättepigmenterad. Och det är stor skillnad, för den har inte en transparent bas. Det jag dock märker är att den här är lite mer sparklig nu, för att jag har blandat in lite av den där. Så jag ska bara göra det så att de är jämna. Så nu blandar jag ihop Get Ready With Me och den där Drama Queen då bara, och packar på lite mer här så att de blir jämna bara.
Som sagt, jag vet inte om ni såg skillnaden, men jag såg det i alla fall IRL väldigt, väldigt tydligt att Drama Queen var mer glittrig liksom. Det är de här spexen när det är en transparentare bas. Jättesvårt att förklara, men jag hoppas att ni förstår. Det är också någonting som jag saknar i den här paletten lite. Jag hade velat ha en lite ljusare skugga längst in för att få det här lite ögonöppnande effekten. Men jag tror bara att jag tar, testar en till utav de här skimren här uppe bara för att se lite skillnaden. Och då tror jag att jag kommer ta den som heter Ride or Diamonds. Och den är inte nödvändigtvis ljusare, men jag hoppas inte den är mörkare än Get Ready With Me bara. Åh nej. Det var en till sån där, med ett sparkle shade. Jag tror att den här, jag måste dubbelkolla det här, jag kan dubbelkolla det här till tredje looken sen. Var det här hon sa var den nya formulan? För att den här känns inte bekant med de andra, och jag gillar inte den här alls. Alltså inte alls. De här hade de kunnat ta bort, de här kommer jag aldrig använda igen. Alltså den här var inte på något sätt ful, men jag gillar den inte. Svår att jobba med, svår att packa på, svår att få jämn. I do not like it at all. Jag gillar verkligen standard skimmerformulan. Alltså Get Ready With Me formulan som är liksom en, ni ska få se, krämig, ni ser, metallic, extra allt. Det här är också en del av det som gör original Jaclyn Hill paletten och valtet riktigt bra, för skimrarna är så här. Men de här då, nu tar jag Drama Queen där då som jag använde först. Om ni ser skillnaden på dem, den är inte transparent helt, alltså det är inte bara skimmer. Det är inte som Gold Sparkle ifrån typ Makeup Store, om ni har sett mig använda dem någon gång. Som inte har någon bas, alltså de är gjorda utan att ha en bas. De här har en bas, men det är väldigt, väldigt flaky. Den var ju för sig väldigt fin på swatchen, men alltså den är inte det på ögat tycker jag. Och det kommer jag inte ifrån att tycka, det måste jag säga. Att det tycker jag, det var en flopp. Jag får väl kanske testa någon mer utav det när... när jag har, alltså när jag gör min tredje look, men I doubt it alltså. I don't think I like it. Det ser dock rätt trevligt ut på mitt inner corner måste jag säga. Men det betyder inte att jag tycker om det. Kolla här falloutet nu, jag har inte ens tittat på. Så är det. Men ni, jag ska spela in en annan video nu faktiskt på morgonen, för jag ska göra ett wear-test på den här. Den är kanske redan uppe eller kommer vilken dag som helst. Det här är Skinny Beauty Whoop Perfecting och Protecting Foundation ifrån Isadora. Och jag ska göra ett wear-test på den idag. Så jag ska springa och spela in den videon och så gör jag klart hela ögonen och det. Och sen så får ni se hur det ser ut. Så här blev alltså looken. En väldigt basic look för att vara mig, men jag tycker att det blev fantastiskt fint. Så jag har alltså använt Jaclyn Hill. Jag tänkte att jag skulle öppna den här samtidigt som jag pratade. Jag har alltså använt Perfectionist först, sedan Comfort Zone, sedan har jag haft lite Homebody och lite utav Temptress. De skimriga jag pratade om var Drama Queen och sen Get Ready With Me och Ride Or Diamonds. Och Get Ready With Me är den som jag tyckte bäst om, och den, gud vad den är, blir fladdrig fort. Den som jag tycker bäst om och som jag använt allra mest. Så, älskar den här looken. Det är en väldigt basic look som sagt, men jag vet att ni tycker att det är roligt det också. Så, varför inte? Och de funkade alldeles utmärkt på det sättet som Jaclyn Hill brukar sätta sin bas. Alltså Soft Ochre Paint Pot med lite puder på. Funkade alldeles utmärkt. Det går inte, tycker jag, att få till värsta så här woo, pigmentation. Men jag tror inte heller att det är någonting som alla behöver riktigt. Så det här var alltså dagens look, jag hoppas att ni gillade det. Och nu kommer en tredje look såklart, och sen wrappar vi upp den här videon. God morgon, i alla fall för mig, antagligen inte för er. Nu ska vi göra den tredje och sista looken med Jaclyn Hill paletten. Och jag tror att ni har fått mina åsikter ganska bra, men jag ska försöka göra någonting lite annorlunda idag. Jag vill göra någonting orange idag som matchar min lilla scrunchie, tänkte jag. Jag tänker att vi kör igång. Det var himla tjatande med mig, det är morgon för mig så jag är väl lite trött. Jag kommer använda P. Louise Base i färg nummer 01 som jag använder just nu. Den är redan lagt på mina ögonlock, så jag zoomar in er lite och kör igång. Okej, så det första jag gör är att ta en av mina favoritpenslar. Det här är Medium Angled Shading ifrån Luxie. Och jag kommer börja packa på, som sagt, jag tror att jag ska göra det väldigt, väldigt orange idag. Okej, jag börjar med den här. Den här ser lite ut som Sequin Shadesen i Tati Beauty. Men det här är en röd med lite sparkles i sig. Men det här är Living My Best. Och den kommer jag då packa på i ytterkant utav ögonen. Jag bestämde mig för att vi kör ett half cut crease. Jag hade tänkt att köra lite smoky version, men vi kör ett half cut crease, så att jag har inte gjort någon i den här videon. Det är ändå min favorit. Mina ögon vattnas lite idag. Och det är ju konstigt, tycker jag.
Det brukar de inte göra. Jag tror inte att det har med det här att göra, de gjorde det innan jag började sminka mig. Men bara så ni vet så är det inte på grund av ögonskuggan. I alla fall, jättefin röd, inga konstigheter, bländar eller packar på som en dröm. Jag går på lite med en annan Luxi-pensel. Det här är deras blending bara, 237. Och bländar kanterna lite grann innan vi går in med en orange. Det jag också vill säga förresten är att det är ganska mycket kick-up i den här paletten. Alltså jag vet inte om ni ser, men det är ganska mycket, trots att jag är väldigt, väldigt försiktig. Men jag blandar i alla fall kanterna med den här Living the Best. Super, super fin röd i alla fall, inga som helst konstigheter. Jag går in med färgen My Man, som är en väldigt, väldigt orange färg. Och packar på och bländar ihop de här ordentligt så att det blir riktigt orange. Nu blir det här ganska rött, men vi ska göra det varmt och härligt och orange igen. Så packa, packa på och blända, blända, blända. Okej, nu ser det ju inte klokt ut då. Jag gick också in med en Sigma E38 och bländade kanterna på skuggan ordentligt så att det blir mjukt. Nu kommer jag blända den ytterligare och jag kommer gå in lite mer No Joke, som är den gula skuggan, och bländar, bländar, bländar tills jag är nöjd med resultatet. Alltså varje gång jag gör ett half cut crease då kommer jag hit och bara, men gud vad har jag gjort? Men det brukar bli ganska bra. Så det blir nog det den här gången också, hoppas jag. Annars så får det väl inte bli det då. Nu kommer jag att ta en concealer. Jag har inte bestämt mig vilken jag ska använda på ansiktet än. Men jag ska plocka fram mitt ansiktssmink. Och så ska jag skära ut mitt half cut crease. Och det gör jag bara med en liten platt pensel. Och sedan får vi se vad vi gör efter det. Nu är det väldigt, väldigt rosa på själva cut crease-delen. Men jag tror inte vi ska ha det så. För det första så tar jag lite rött. Och bländar kanterna lite. Och det gör jag med den här första... borsten som jag använde. Och bara ta lite, lite mer, och det är för att jag vill att den kanten ska vara bländad. Nu har jag ju gjort det med fingret lite grann, men jag vill fortfarande att den ska vara gorgeous. Jag tror jag får blända till de här kanterna lite sen när jag har lagt på min bas. Men det är ju lätt gjort, det är bara, men det är bara att jag vill inte blända ut det, sen ska jag lägga foundation. Ja, men ni fattar. Det blir säkert kanon. Nu ska vi lägga någonting på locket då. Och det här är ju en av mina lite större problem med den här paletten. Och det är att jag tycker att skimren matchar liksom inte riktigt innehållet av resten av paletten. Till exempel hade jag velat ha kanske en orange skimrig. Ja, det har jag i och för sig här kanske. Men jag hade velat ha, jag hade velat att de skimrarna var lika färgglada som resten av paletten. Men jag tror jag tar den här som heter Flawed and Odd över hela mitt lock. Nu har jag en pensel på golvet, ovanligt. Okej, den här var jättefin. I intro så har ni redan hört mitt lilla spiel om det här med att de har bytt formula på den här paletten. Det här är en typisk skugga som jag verkligen märker den skillnaden på. Den här beter sig inte alls likadant skimrarna som i The OG Jaclyn Palette. Men den här var i alla fall jättefin, mycket bättre än de andra skimrarna som jag har använt. Om jag inte missminner mig så var den här fin också, ja precis, den hette Get Ready With Me som jag använde i förra looken. Den var ju också jättefin, men resten har varit lite sådär. Men det här var ju i alla fall mycket bra. Jag springer också på ett par fransar, jag kommer använda mina favoriter, jag har dem här för att jag hade dem igår. Det här är Nova ifrån The Pen. Sätter på allt mitt bas och sen så gör jag klart ögonen och så pratar vi lite till. Så här blev alltså den färdiga looken, jag är supernöjd. Om ni undrar vad jag har på läpparna, det är många som brukar fråga, så har jag Cultured ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Så jävla fin. Nu är min hund här och vill delta i inspelandet. Hello? Hello little doggy. Det är alltid så på morgonen. Han vill egentligen att vi ska gå och sova igen, men it's not happening dog. Då har jag använt, då jag tänkte jag skulle peka och visa ifall ni missade. Då använde jag först då Living My Best. Sedan tog jag My Man. Och sedan tog jag No Joke, och det är ju det här orangea, shup shup. Och sedan tog jag då Flawed and Odd, är den skimriga då. Och jag tyckte jättemycket om alla de här skuggorna. Den gula är, som jag tidigare sagt, inte min absoluta favorit. Men den funkar och jag kommer använda den. Men inte mer än så. Men så här blev alltså looken. Så jag tänker att vi wrappar upp videon nu, och så får vi se lite... allmänna tankar har ni ju fått i introt redan. Så att, ja, vi wrappar upp. Okej, så det här var alltså slutet på den här 3 looks 1 palette videon med Jaclyn Hill Cosmetics. Nej, Jaclyn Hill och Morphe collaben. Jag hoppas att ni tyckte det var värt. Jag gjorde lite någonting mer kanske som ni själva känner det lite mer wearable som förra looken och lite mörkare som första, och givetvis ett riktigt half cut crease som är min grej nu den sista.
Det kommer säkert fler looks på den här, eller med den här paletten på Instagram. Tycker jag att det är en bra palett? Ja. Älskar jag den? Nej. Rekommenderar jag den? Om färgerna verkligen är din jam och du älskar allting som har med de här färgerna att göra, go for it. Annars så kan ni skippa, ärligt talat. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera, gilla och slå på klockan. Ha det jättebra nu, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!